Nu ska jag dela någonting som jag tycker om och tala om. Det är så att den senaste tiden så har det bara blivit mer och mer klart för mig att vi måste få komma tillbaka till det urkristendomen. Till det som vi läser om i apostlagärningarna. Vi har blivit alldeles för präglade utav den filosofi som kom här i förra sekelskiftet eller en bit in även på början av 1900-talet när det här med den så kallade liberalteologin slog igenom. Och man fick liksom ett naturalistiskt utgångspunkt för att möta Bibeln. Det innebär att man tror inte på under. Utan man läser Bibeln på ett väldigt tråkigt sätt. Man filtrerar bort allt det underbara. Allt det som har så att säga med den helige andes verk att göra. Och så har man en slags troslära. Och en religion helt enkelt utan kraft. Men och det där fick ett väldigt genomslag. Sen var det andra som då in på 20-30-talet tyckte nej, de går för långt de här liberalteologerna. Det som står i Bibeln, det har hänt. Men, sa de här då, de kallas för cessationister. Det skedde då, det är sant det som står i Bibeln. Vi tror verkligen på Bibeln, det är sant allting som står där. Men när Bibeln så att säga var färdigställd och sammansatt, då behövdes inte den här kraften längre, utan då försvann allt det här med övernaturliga gåvor och kraftgärningar och allt sammans det här. Det upphörde någon gång där in på någon av de första århundradena efter Kristus. Så att de här olika sätten att se på den heliga andes verk har varit väldigt dominerande faktiskt i många kristna och kyrkliga sammanhang. Och det har helt enkelt lett fram till den kris som vi då ser beskrivas väldigt ofta nu för tiden i den kristna pressen och överallt. Man talar om nedgång och statistik som går ner och allting går bakåt och så vidare. Jag är helt övertygad om att ska vi kunna vända den utvecklingen och förändra detta med kris, så finns det bara ett enda sätt att göra det på. Du vet att i en sån här situation så är det så många som träder fram och säger att det här är lösningen, så här gör vi. Nu ska vi så att säga ha sån här sökarvänliga gudstjänster. Låt oss anpassa allting så att det inte när en människa kommer in i våra gudstjänster att det finns någonting som de kan stöta sig på. Utan vi måste se till att allt är strömlinjeformat och liksom anpassat. Så att det inte finns någonting att stöta sig på. Jag undrar hur i den softa så att säga och strömlinjeformade miljön. Tänk om Petrus skulle komma in och predika som han gjorde på pingstdagen. Eller om Jesus skulle komma. Det skulle bli ren chockverkan. Men jag tror att det som vi läser om i den här boken, när vi läser Apostlagärningarna, och jag tycker det är så spännande att läsa Apostlagärningarna. Läs Apostlagärningarna. Ni måste göra det och bli inspirerade. Och förstå att det är inte som liberalteologerna säger, och det är inte som cessationisterna säger, att det här var någonting som bara gällde då. Vad tråkigt att inte det kan hända igen. Det kan hända igen. Min bibel säger att Jesus Kristus, han är densamme, han var det igår, han är det idag och han förblir det i all evighet. Han är densamme. Så det måste vara någonting annat som har förändrat sig.
Det felet måste med andra ord sitta hos oss någonstans. Och det är helt enkelt det, kort uttryckt, så är det det att vi tror inte längre på att det ska ske, och därför så sker det inte. Men Gud vill skapa en sån trons atmosfär bland sitt folk så att det blir naturligt. Det blir liksom, jag ska säga, vardagshändelser för oss. Att människor blir friska här och de upplever Gud och de blir befriade. Och det händer en massa såna här övernaturliga saker hela tiden. Därför att det tillhör det kristna livet. Och nu skulle jag ju då tala om det här idag. Jag såg dagen här i fredags. Var femte svensk ber ofta till Gud. Dokument, så ser svenskarnas bönevanor ut. Och då läser man vidare in i artikeln i tidningen. Så ser man också att den här mannen som heter Lennart Weibull, som då är verksam i den här, han är professor i massmediaforskning, så han är en av de drivande krafterna bakom SOM-institutet som har gjort den här undersökningen då. Han säger så här, att den institutionella religionen och kyrkan som institution är inte intressant idag, säger alltså de här människorna tydligen då som han har intervjuat i den här stora undersökningen. Och du kan trycka där, ta fram nästa. Och nästa. Går det inte? Stopp. Ja, du får försöka hitta hur det ska gå. Men i alla fall, han säger så att den institutionella religionen och kyrkan som institution är inte intressant idag. Men samtidigt då, så var femte svensk ber ofta till Gud. Och det här kan ju se konstigt ut kanske på ett sätt. Men jag tror att det är så att det finns verkligen en längtan hos människorna där ute. Det finns verkligen en längtan därför Gud har lagt ner evigheten i människornas hjärtan. Och det finns där, och människor söker på olika sätt och har uppenbarligen inte liksom funnit det i den institutionella religionen eller i kyrkan, utan man har försökt att finna det på andra vägar. Men när jag läste det här om svenskarna som ber, alltså de som är utanför kyrkorna, de som finns överallt i det här landet, de som finns i radhusområden, i Bergsjön finns de, i Kortedala, i Västra Frölunda, överallt i det här landet så finns det människor i hus och lägenheter, överallt, på arbetsplatser, i skolor, på fabriker. Överallt så finns det människor som har en längtan efter någonting annat. Finns det ingenting annat? Är det här verkligen allt som livet ger? Man har en massa frågor. Och när jag liksom läste om det här så var det en psalm som kom till mig. Psalm 142. Där det står så här. Du får stänga ner och sätta på igen. Jag höjer min röst och ropar till Herren. Jag kan se människor i det här landet som har det ungefär på det här sättet. Jag höjer min röst och ropar till Herren. Jag utgjuter mitt bekymmer inför honom och talar med honom om min nöd. Kan du se de här människorna som verkligen behöver få utgjuta sina bekymmer och få tala om sin nöd?
Se på min högra sida, där finns ingen som känns vid mig. Alla dessa ensamma människor. Alla de som så att säga är ensamma med sin nöd och sina bekymmer och sina svårigheter. Det finns ingen, de är ensamma. Ingen tillflykt finns mer för mig. Ingen frågar efter min själ. Lyssna till mitt rop. Jag är i stort elände. För mig ut ur fängelset så att jag kan prisa ditt namn. Jag tror att det är många svenskar som ber på det här sättet. Men de har liksom inte hittat hem till Gud riktigt. Eller de har inte funnit gemenskapen. Och så att det är många utanför kyrkan som ber. Men hur många är det av oss på insidan som ber? Jag säger inte att vi inte ber, men jag säger att vi borde be mycket mer. Vi borde verkligen komma in och bli i bönelivet på ett helt annat sätt. Och jag är så glad att jag kan säga, jag tror jag glömde annonsera det, att vi ska ha bönedagar i församlingen. Det är den 31 oktober, en onsdag. Och så ska vi ha bön fram till lördagen, alltså allhelgonadagen, den 3 november. Det är bönedagar då. Så var gärna med då och var med och be. Och be om det här, att vi ska få ett genombrott så att vi kan nå ut till människorna i det här landet. De som ber. De som redan ber. Och när jag läste om det här, då var det precis som den heliga ande visade mig 4 personer i apostlagärningarna som var utanför kyrkan eller utanför församlingen, men som bad. Och därigenom att församlingen var en bedjande församling, man levde liksom för detta att hela tiden få sprida evangelium. Vi vet att den första församlingen, alltså församlingen i Jerusalem, hur började den? Den började i bön. Den började i bönedagar där uppe på övre salen. Det var Jesus som hade sagt att ni ska ut och vittna. Men inte nu direkt. Gå först in i bön och se till att ni blir beklädda med kraft från höjden. Sen när ni har blivit beklädda med den här kraften, när ni har fått den heliga ande, då har ni fått kraft så att ni kan bli mina vittnen. Och där tror jag är en av de sakerna som vi har missat som Guds folk. Det har blivit en slags andefattigdom. Och när inte den heliga andes närvaro är så stark längre, då finns det behov av att fylla det vakuum som uppstår med andra saker. Och då blir det så viktigt att få in så att säga allt möjligt. Då måste vi måste liksom ha underhållning. Vi måste ha liksom det blir allt det där andra, det sekundära får liksom den första platsen och så att säga försvinner kraften och så blir det en inomvärldslig förening. Men den första församlingen, där har vi vår förebild och vårt exempel. De började de här bönedagarna och ingen visste egentligen hur länge de här bönedagarna skulle hålla på. För de skulle be tills de fick bönesvar. Och ni ska be tills ni blir beklädda med kraft från höjden. Och tydligen var det någonting som då de kunde märka. Att när de hade blivit beklädda med den här kraften, då visste de att de hade blivit beklädda med kraften. Så då hände det på pingstdagen.
så händer det fantastiska. Då kommer den heliga ande över dem. Och det står att det blev som eldsflammor på huvudet på dem. Och de börjar tala i tungor. Och de så att säga blir så fyllda av den heliga ande. Så folk tror att de är onyktra. Det var så det hela började. Fortsättningen var den att de här lärjungarna som hade varit så fega och rädda, och de hade gått och gömt sig liksom för att de var rädda för judarna. Och Petrus, han hade förnekat Jesus inför en liten tjänsteflicka. De var så rädda. Men helt plötsligt, så efter pingstdagen, så ser du Petrus som ett lejon. Då kommer han så att säga i den heliga andes kraft. Och han håller en predikan så 3000 människor blir frälsta efter hans predikan. Vad ska vi göra för att bli frälsta? Och de kommer och överlämna sina liv åt Jesus. Och så fortsätter det på det sättet. Men jag skulle vilja bara berätta om de här som jag nämnde om. Det är 4 stycken som du kan läsa om i apostelgärningarna. Och det är Cornelius, det är den etiopiske hovmannen, det är Saulus och det är Lydia. De var inte i kyrkan eller i församlingen, men det står om dem allihop att de på sitt håll så bad de till Gud. Cornelius, han bad till Gud. Och det fantastiska är, och det är det jag tycker är så fantastiskt med den heliga ande, att den heliga ande, när vi är i bön inför Gud, så får vi liksom en specialbehandling där i bönen. Vi bearbetade. Och det var det som hände med Petrus vid det här tillfället. Det står att Petrus, han gick upp på taket för att be. Och så när han ber så får han en syn. Och Gud, liksom i den här synen, när han får se liksom alla möjliga såna här orena djur som man aldrig liksom hade befattat sig med. Och Gud säger, slakta och ät. Nej men, liksom, det har ju aldrig gjort. Gud, det måste du förstå, det kan jag inte göra. Så Petrus, han var mera renlevnadsmänniska än det var Gud var. Men Gud fick bryta ner alla hans religiösa hinder och förutfattade meningar och hos Petrus. Och här är en viktig grej, och det här vill jag verkligen understryka, därför att du och jag, vi har i vårt sinne, så har vi en massa olika föreställningar och förutfattade meningar både om människor och om Gud och hur han ska verka. Men när vi är i bön inför Gud så kommer han med sin heliga ande, och så bara får han bryta ner och ta bort såna här hinder, och så helt plötsligt så får vi göra det vi inte har gjort förut. Halleluja. Och då ser vi här att när då Petrus kommer ner från det här bönemötet, han har varit uppe på taket, så Gud ger honom ingen chans att smita här. Direkt han kommer ner så står det några män utanför dörren, och Gud säger, gå ner och följ med dem utan att tveka, för det är jag som har sänt dem. Det var liksom, det var rakt på. Det fanns ingen bakväg där, utan det var bara att följa. Och han följer med, och så får han se, halleluja, där borta hos Cornelius i hans hus, så får han vara med om att evangelium för första gången når ut till hedningarna. Halleluja! Därför att Gud fick bryta ner någonting i Petrus sinne, i hans föreställningsvärld. Och jag tror Gud vill verkligen bryta ner såna här saker i vår föreställningsvärld, vår uppfattning om människor och om allt möjligt. Och så att evangelium kan verka fritt
och nå ut till alla människor. Allt det som finns i vårt sinne, det vill han ta bort så att den heliga ande kan få flöda ut till alla de människor som Gud älskar på den här jorden. Och så har vi nästa tillfälle, och där är det Saulus. Han som det står om att han andades hot och mordlöst. Han hade varit med, så att säga, och deltagit i den här förföljelsen mot de kristna. Och han var verkligen en person som de var rädda för. Och så helt plötsligt så hände någonting med Saulus. Hur den heliga ande kommer över honom där på Damaskusvägen, och han faller av hästen och han får höra Gud tala till honom. Och så småningom så kommer Guds kallelse till Ananias. Och det är så fantastiskt det här också, tycker jag. För denne Ananias, det är enda gången vi hör talas om Ananias. Vi vet inte vem den här Ananias är, annat än att han vid det här speciella tillfället fick han vara med om att leda Paulus, halleluja, fram till Jesus. Och men där står det så här, att i Apostlagärningarna 9:10 så står det att i Damaskus fanns en lärjunge som hette Ananias. Till honom sa Herren i en syn: Ananias. Han svarade: här är jag, Herre. Herren sa till honom: bege dig till den gata som heter Raka gatan och fråga i Judas hus efter en man som heter Saulus och är från Tarsus. Ty se, han beder. Det var så med Cornelius. Man sa om honom: Gud sa om honom, dina böner har nått upp till mig. Och så kopplar Gud ihop Petrus och Cornelius på det här fantastiska sättet. Petrus fick omvända sig därför att Gud liksom uppenbarar. När han är i bön inför Gud så kommer den heliga ande och han får en syn. Och så ser vi hur Cornelius som bad får möta Guds tjänare Petrus. Halleluja. Övernaturligt. Det är övernaturligt. Helig ande evangelisation. Det är någonting som jag skulle vilja tala mycket om. Helig ande evangelisation. Att vi har förtroende för den helige ande. Att den helige ande vill leda oss till rätt människor i rätt tid med rätt ord. Den heliga ande kan verkligen använda oss på det sättet. Och här ser vi igen då, när vi talar om Ananias. Vad hände med honom? Jo, han fick en syn. Och det är det jag säger. Varför ska det vara så konstigt det här att det är någonting som händer en gång vart hundrade år att någon får en syn? I Apostlagärningarna verkar ju som att det händer hela tiden. De fick ju syner, och det här med att de fick syner och drömmar och uppenbarelse, vad var det? Jo, det var verktyg som Gud använde för att människor skulle bli frälsta. Det var inte bara för att det skulle vara häftigt att få en syn, eller tänk om jag fick en dröm, vad det skulle vara kul. Nej, det var inte det handlade om, utan det handlade om att det var verktyg som Gud gav till sitt folk. Att i den heliga andes kraft så fick de den här utrustningen för att människor behövde få möta Jesus. Och för att de skulle få säga, sätta sig i förbindelse med de här människorna som vi talade om. Som så att säga ber där ute. Hur ska vi nå dem? Hur ska vi veta var de finns? Jo, den helige ande vet var de finns. Den helige ande vet var de finns. Och de böner som de här människorna har bett, de har nått upp till Gud. Och de har rört vid hans hjärta. Och nu vill han röra vid sitt folk. Vid sitt folks hjärta. Så att vi kan höra ifrån himlen. Att vi kanske får en syn. Men Gud talar till oss om någon speciell människa.
Det kanske är någon som Gud säger, du ska be för honom, du ska be för henne. Eller Guds ande kommer på något speciellt sätt och uppenbarar en människas situation. Det kan vara någon vi känner eller någon vi inte känner, men Gud talar till oss. Åh, halleluja, tänk när vi får bara gå i det som Gud uppenbarar. Halleluja. Och så vill Gud använda oss allesammans. Helig ande evangelisation. Att vi är med och vinner människorna. Därför att vi så att säga har blivit beklädda med kraft från höjden. Vi har kontakt med huvudkontoret. Och Ananias, han fick en syn. Och hur var det med Ananias då? Jo, samma sak. Precis som med Petrus. Ja, men han börjar diskutera med Gud och säger, ja, men jag har hört om allt ont som han har gjort. Han hade verkligen en förutfattad mening och han hade väldigt, väldigt, väldigt svårt att lyda Gud och gå och möta en sådan som Saulus, som hade så att säga gjort så mycket ont mot honom och hans syskon. Men Gud talar till honom. Ananias säger så här: Herre, jag har hört av många hur mycket ont den mannen har gjort mot dina heliga Jerusalem. Och nu är han här med fullmakt från översteprästerna att gripa alla som åkallar ditt namn. Alltså Ananias hade fruktan. Han skällde, han skakade inför detta. Gud, du kan inte sända mig på ett sånt här uppdrag. Men Herren sa till honom, gå. Det var kort. Gå. Han är ett redskap som jag har utvalt för att bära fram mitt namn inför hedningar och kungar och inför Israels barn. Halleluja. Gud är undrens Gud, förstår du. Han förmår att förvandla den värsta motståndare, förmår han att förvandla till att bli sin tjänare. Vi ska titta på en sån här person till. Och det är den etiopiske hovmannen. Hur var det med honom? Jo, han hade varit uppe i Jerusalem för att be, står det. Men han sitter där i den här vagnen och han läser Jesaja faktiskt om Jesus. Han var sargad för våra överträdelses skull och slagen för våra missgärningars skull. Och där sitter han och läser. Men vad som händer på en helt annan plats, det är att Filippus, han får möta en ängel. Jaha, ska han tala om änglar också? Ja, det ska jag. När vi läser apostlagärningarna så ser vi att detta med änglar, det var så naturligt. Det kom en ängel och uppenbarade det här och det var en ängel som talade där. Alltså vi ser att man levde i en sån gemenskap med den osynliga världen. Så det var egentligen ingenting konstigt att någon fick en änglauppenbarelse. Och jag är så övertygad om att vi som Guds folk, vi behöver verkligen få, så att säga, ta ut av allsammans det här som är vårt och tillhör oss. Det tillhör oss! Vi ska inte varken bli ängladyrkare eller någonting annat. Men vi behöver sannligen himmelsk assistans om vi ska kunna göra arbetet bra. Vi kommer inte kunna att vinna världen om vi inte så att säga överlåter oss åt den helige ande och utbeder oss att vi får de resurser som faktiskt Gud redan har ställt i vårt förfogande. Det tillhör oss. Men Jesus sa, gå in och be tills ni från höjden blir beklädda med kraft. Och det märkliga var att det som de upplevde i apostelgärningarnas andra kapitel, det behövde de uppleva igen i det fjärde kapitlet, där det står att den heliga ande kommer över dem igen.
Så att vi behöver detta. Har vi varit med om, jag har varit med om väckelse. Jag har varit med om väckelsetider. Och det kanske är därför jag är så, höll jag på att säga, fanatisk. Men har man varit med om och sett vad det verkligen innebär. Att när den helige ande får verka. Då vet jag, halleluja, jag vill inte ha något annat än det. Jag vill inte ha något annat än det. Och jag tycker att vi lever i en väldigt spännande tid nu. För att nu är det precis att ur all denna torka och kris och allt det som liksom har skett. Så är det ett folk i det här landet som liksom har slagit näven i bordet och sagt att nej, nu får det vara nog, säger man. Och så säger man nej. Och så kommer liksom den här enorma, vad ska jag säga, hungern. Och längtan, den blir bara djupare och djupare. Och man ropar till Gud och så är man med och så att säga utbeder sig igen. Det som vi läser om i apostlagärningarna. Tror du det? Det gör Gud. Han håller på för fullt i det här landet. Och man har lite kontakt ibland så här med folk både i syd och nord som så att säga är på samma linje. Och man upplever, yes, nu är vi på gång. Nu ska vi så att säga få se också i det här landet hur Gud går fram med väckelse. Och så att Filippus, han möter en ängel. Och i Apostlagärningarna 8:26 så står det: en herrens ängel talade till Filippus, gå vid middagstiden ut på vägen som leder från Gaza, eller från Jerusalem till Gaza. Den ligger öde. Ja, det var ju ett budskap att komma med till en brinnande evangelist. Gå ut på vägen, den är tom. Det finns inga folk där. Liksom, vad ska jag dit och göra? En evangelist som vill se skarorna. Den är tom, den ligger öde. Men Filippus, han visste, har Gud talat, då är det någonting speciellt han har på gång. Och där har vi Filippus, han stod upp och gick, står det. Och sen står det längre fram, och se, när han då står vid den tomma vägen, då kommer en etiopisk hovman som var eunuck och hade uppsikt över skattkammaren hos den etiopiske drottningen Kandase. Och han hade kommit till Jerusalem för att tillbe och var nu på väg tillbaka och satt i sin vagn och läste profeten Jesaja. Då sa anden till Filippus. Alltså, det är så naturligt. Det är liksom ingenting. Då sa anden till Filippus. Filippus hörde anden tala. Det var det liv han levde. Gå fram till vagnen och håll dig tätt in till den. Och Filippus skyndade fram och när han hörde honom läsa profeten Jesaja frågade han: förstår du vad du läser? Mannen svarade: hur skulle jag kunna det om inte någon vägleder mig? Och han bad Filippus stiga upp och sätta sig bredvid honom. Och så skriftställe som man läste var det här: likt ett får som förs bort att slaktas och likt ett lamm som är tyst inför den som klipper det, öppnade han inte sin mun. Genom hans förnedring blev hans dom borttagen. Vem kan räkna hans släkte? Till hans liv togs bort från jorden. Och hovmannen frågar Filippus: jag ber dig, säg mig, vem är det profeten talar om här? Om sig själv eller någon annan? Då tog Filippus till orda och började utifrån detta skriftställe predika evangelium om Jesus för honom. Och när de färdades vägen fram kom de till ett vatten och hovmannen sa: se, här finns vatten, vad hindrar att jag blir döpt? Han befallde att vagnen skulle stanna och både Filippus och hovmannen steg ner i vattnet och Filippus döpte honom. Ibland så är det precis som att vi liksom ska slå in öppna dörrar. Vi tror att vi måste liksom komma på ett speciellt sätt. Men här kommer alltså den här hovmannen. Han hade en bibel. Och jag ska berätta för dig att i nästan vartenda svenskt hem så finns det en bibel. Och människor har också nu och då eller någon gång, i alla fall många, läst i bibeln. Och det finns anknytningspunkter. Jag vet, för jag har varit ute och rest och träffat många människor
jag jobbar ju som en del av er känner till med pianon och så, och när jag är ute och får komma in i många hem. Och jag brukar fråga, har du en bibel? Och det är nästan alltid att man får ett ja. Ja, jag har en bibel. Någon har konfirmationsbibeln. En gammal tant som var 100 år, som jag träffade uppe i Säffle var det väl. Hon hade, ja, sa hon, jag har den här stora familjebibeln här. Den ligger där, sa hon. Och ja, sa jag, men kan jag få läsa någonting ur den då, sa jag till henne. Ja, sa hon, om du orkar bära den, sa hon. Så gick jag och hämtade den, och den var ju verkligen tung. Och så jag la upp den på bordet där, och så slog vi upp Johannes 3:16, och så läste vi, till så älskade Gud världen. Och så läste hon med att han utgav sin enfödde son. Hon hade lärt sig det i konfirmationen eller i söndagsskolan. Hon visste det. Ja, men du kan ju det här, sa jag. Du vet ju vägen. Ja, sa hon. Och vi talade där en stund, och jag fick henne inte att be med mig där. Men du, låt den ligga där nu. Det där som du läste, ligger det uppe nu, sa. Ja, det är det där nu, sa jag. Ja, men det är fint. Och så gick hon och tittade. Ja, det är ju stora och bra bokstäver också, sa hon. Så att hon skulle fortsätta att läsa sen när jag hade gått. Men det finns anknytningspunkter. Och det är många som beder. Och de kanske beder i smyg. Men beder, det gör de. Och ett annat tillfälle, jag var nere i en stad vid Vättern, och då var vi färdiga med allting, och så sa den här damen, de var två stycken där, det var hon, och så var det någon granne eller vad det var, i alla fall. Då frågade hon, vill du ha en kopp kaffe? Ja tack, gärna, sa jag. För att nu tänkte jag, yeah, nu ska vi vittna här. Och så att då satt vi oss ner vid bordet, och jag tänkte, jag går ut och hämtar en skiva. Så jag hade en skiva med Kristina. Tänkte, det kan ju vara bra att öppna ett samtal med och visa vad vi gör för någonting. Och ja, vi sjunger, och det här är min fru, vi sjunger om Jesus. Och jaha, sa de. Och det visade sig, de hade ju också biblar, och vi fortsatte där, och eftersom vi har hållit på en stund så frågade jag, när vi har liksom talat om frälsningen och att ta emot Jesus och så här, så frågade jag, ska vi be tillsammans? Ja, sa båda två samtidigt. Så att vi bad där tillsammans i bordet, vid kaffebordet, och vi bara upplevde den heliga andes närvaro. Och det, alltså, ha inte den föreställningen att det är så svårt och det är så omöjligt nu för tiden och så här. För det är inte det. Det finns människor överallt, och alla kommer inte ta emot ditt vittnesbörd, förvisso inte. Men ju oftare du vittnar, desto större är ju chansen att i alla fall några blir frälsta, eller hur? Det låter väl logiskt, eller hur? Ju fler som får höra, desto större är ju chansen att fler blir frälsta. Om det inte är 100%, så kanske det är, om det är 10%, så är väl det underbart då? Amen. Är vi överens? Yes. Och då är det så fantastiskt också i det här välsignade arbetet att få vara med och tala om det underbaraste vi vet, att få tala om Jesus. Så det är en sån, vad ska jag säga, det är en sån glädje i det. Tänk i de där tillfällena då man får föra en människa till Jesus. Det finns väl ingen glädje som är större på jorden än när man får be med en människa, eller hur? Visst är det så? När en människa blir frälst, det bara kommer ner. Och det står att det blir glädje i himlen, hos änglarna. Det blir en sån enorm glädje. Halleluja. Men nu då? Vad var vi? Jo, Filippus. Han i alla fall fick ju vittna för den här etiopiska hovmannen. Och den här hovmannen, han i sin tur, i alla fall så utom bibliska historiska källor
menar att han var själva nyckeln eller början till den församling som sedan etablerades i Etiopien. Det var första gången som evangelium kom till Afrika. Halleluja! Därför att Filippus var lydig och gick ut på en väg som var tom på folk. Så kom evangelium till Afrika genom den här romanen. Vi ska titta på, innan jag slutar här, en till utav de här. Och det handlar om den här kvinnan som heter Lydia. Och det här är sånt här märkligt bibelord. I Apostlagärningarna 16. Där är alltså Paulus och Silas, de är ute liksom för att missionera och evangelisera och vinna människor. Och så står det i sjätte versen i Apostlagärningarna 16 att sen tog de vägen genom Frygien och Galatien, och eftersom de av den helige ande hindrades från att predika ordet i Asien. Det här tycker jag är nästan lite märklig vers. Att den helige ande hindrar dem att predika ordet i Asien. Kan den helige ande göra det? Och så när de nådde Mysien försökte de att bege sig till Betynien, men det tillät inte Jesu ande. De bara, det var tvärstopp. Ja, men liksom, kan se Paulus liksom, frustrerad. Ja, men vi är ute för att vinna alla människor. Vi får inte gå till Asien och så försöker de ett annat försök. Men så var det så helt enkelt att den helige ande hade en annan strategi än den Paulus och Silas hade. Men just genom att de faktiskt kunde lyssna in den helige ande, så var de också öppna för förändringar. Vi behöver inte bullra på och köra våra program liksom i all oändlighet, att liksom det här är liksom det sättet som gäller, pang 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 pang, det så ska alla människor bli frälsta. Nej, därför att alla människor är inte lika. Varje människa är unik och varje människa kan befinna sig i olika stadier i sitt liv, och det finns väldigt många olika liksom förhållanden som kan råda bland människor. Därför är det så viktigt att vi är känsliga för den helige ande, att vi kan höra andens röst. Och att vi är öppna för det, att Gud kan faktiskt ge mig en syn. Han kan ge mig en dröm. Han kan ge mig några ord som jag behöver säga till någon. Och Gud kan ta vilken Anania som helst. Det behöver inte vara en Petrus eller en apostel. Det kan vara vem som helst som bara Gud använder, därför att han vill att alla människor ska bli frälsta. Så vill han att vi ska stå till den helige andes förfogande. Men här har vi alltså två stycken ganska, vad ska vi säga, förvirrade eller vilsna apostlar. Paulus och Silas, de har blivit stoppade av den helige ande. Men så står det att Paulus, han fick vadå? En syn. Paulus fick en syn igen. Petrus fick en syn och Ananias fick en syn. Paulus fick en syn och Filippus, han mötte en ängel. Och när det talas om de här sakerna så är det precis som att, ja, men det är ju så här det är. Och så ska det vara, tror jag. Det är kanske inte alltid så att vi får syner, men det står om det i Joel 2 också, att det ska ske i den yttersta tiden. På ett speciellt sätt. Vi ska läsa det sen. Men här i alla fall. Apostlagärningarna 16 och 8. Vi går mot slutet här nu. Då for de genom Mysien ner till Troas. På natten såg Paulus en syn. En man från Makedonien stod där och bad honom: kom över till Makedonien och hjälp oss.
Och det var väl tur att det var en man som stod där. Kom över till Makedonien och hjälp oss. Och när han hade sett denna syn försökte vi genast ta oss till Makedonien, eftersom vi förstod att Gud hade kallat oss att predika evangeliet för dem. På sabbaten tog vi vägen, står det sen lite längre fram, ut genom stadsporten och gick längs en flod där vi antog att det fanns ett böneställe. Vi satte oss ner och började tala med de kvinnor som hade kommit dit. En av dem som lyssnade hette Lydia. Hon handlade med purpurtyger och var från staden Thyatira. Och hon hörde till dem som fruktade Gud. Och Herren öppnade hennes hjärta så att hon tog emot det som Paulus predikade. Halleluja. Där kom de alltså rakt in i förutberedda gärningar. Och vad som är lite spännande här nu, Håmannen, han blev den första i Afrika. Här kommer nu Paulus och Silas för första gången med evangelium till Europa. Lydia är den första i Europa som tar emot evangelium i Filippi. Och hon alltså blir, hennes hem blir den första församlingen som sedan växer. Alla de här som vi har talat om nu, det står om dem att de bad. Cornelius, han bad, hans böner nådde upp till Gud. Och det står om Saulus att ty se han beder. Och vi har de hovmannen som hade varit i templet för att be, var tillbaka på väg hem. Och så har vi då kvinnorna vid det här bönestället. De bad, men de hade inte hört om Jesus. De hade inte hört evangelium. Till slut så vill jag bara läsa för dig Romarbrevets 15 kapitel och den 18 versen. Där det står så här: när Paulus liksom ska vittna om sin tjänst och hur han så att säga verkade när han missionerade och evangeliserade, så säger han så här att jag vågar inte tala om annat än det som Kristus har utfört genom mig. Halleluja. Kristus i oss. Nu lever inte mer jag, utan Kristus lever i mig. Det som Kristus har utfört genom mig för att hedningarna skulle föras till lydnad genom ord och gärning och genom kraften i tecken och under genom andens kraft. Ord och gärning, kraften i tecken och under genom andens kraft. Det var så Paulus evangeliserade, helig ande evangelisation. Och så säger han så här: så har jag från Jerusalem, runt omkring ända till i Tyrien, överallt predikat Kristi evangelium. Så har jag gjort, säger Paulus. Och så ska vi göra. Den kraften som Paulus fick uppleva i sitt liv, den finns fortfarande. Den heligande är verksam och den vill verkligen utrusta oss. Jag läste en bok av Levi Petrus som han skrev 1925, och det är så fräscht liksom, och fast den är skrivet för så länge sedan, så det är precis det är så, det är ingenting som förändras om kulturerna förändras, de kommer och går och allting förändras, men just det här som han säger att han talar om den första församlingen, och så säger han att andens dop var en av de centrala källor ur vilken församlingen öste den överväldigande kraft som var kännetecknande för kristendomens första dagar. Där sanningen om andens dop försvunnit ur den kristna församlingens erfarenhet och förkunnelse, där har även den andliga kraften sinat ut. Det andliga livet har blivit fattigt på glädje,
på frimodighet och kraft. Och det är så sant. Och hur ska vi då vända situationen? Jo, se till att alla får ett rejält dop i den helige ande. Att alla kristna blir andedöpta. Att vi blir fyllda av anden som det man blev på den första pingstdagen. Och det man ser sen, hur man förnyades om och om i detta. Att bli fylld av den helige ande. Och kunna bli ett effektivt verktyg för Gud i den här tiden. Och tiden är så svår, säger en del, och det är så mycket nu med postmodernism och allt möjligt. Och det har aldrig varit så att säga tiden har varit för svår för Gud. Det har aldrig varit så att det har varit omöjligt för Gud att kunna utföra sina gärningar. Han bara frågar efter, finns det ett folk i den här tiden som vill söka sig fram till de här kraftkällorna, som vill utbedja sig och ta ut av det som den utrustning som han har gett för att vi ska kunna vara hans vittnen. Halleluja. Och jag bara känner det. Jag känner att jag är lite grann på väg. Och det är mycket kvar, men jag bara känner att jag är på en väg. Jag vet att det är med. Det är mycket, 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 mycket mer som finns där att ta ut. Och jag tänker inte ge mig. Jag vill ha det. Jag vill ha allt som så att säga Gud har gett oss. Det vill jag ha. Därför att vi ska kunna på ett bättre sätt bli skickade för att vinna människorna i den här tiden. Och kunna också vara med och väcka upp Guds folk som behöver vakna i det här landet. Att vi kan vara med. Halleluja. Tror du på väckelse? Gud vill det. Och vi ska vara med. Vi ska vara med. Och bara låta oss fyllas av den helige ande. Halleluja. Jag ska läsa till slut det här bibelordet som jag bara nämnde om här ifrån Joel. Det andra kapitlet, den 28:e versen. Där det står så här. Och det ska ske därefter. Att jag ska utgjuta min ande över allt kött. Era söner och era döttrar ska profetera. Era gamla män ska ha drömmar. Och era unga män ska se syner. Halleluja. Det är Guds löfte. Också över tjänare och tjänarinnor ska jag i de dagarna utgjuta min ande. Och så parallellt i tiden, och det här är också intressant, därför att om vi ser allt som sker nu i vår tid och det som sker i naturen, och man hör liksom det ena märkliga fenomenet efter andra som sker, det står att det ska liksom ackompanjera, det ska ske på något sätt parallellt och samtidigt. Alltså, som där andra ser så står det, och jag ska låta tecken synas i himlen och på jorden, blod, eld och rökpelare, solen ska vändas i mörker och månen i blod innan Herrens dag kommer, den stora och fruktansvärda. Alltså det sker saker och ting runt omkring oss. Men det är ett folk som håller på och bereder sig. Halleluja, för snart kommer en dag då Jesus kommer igen. Han kommer att hämta dem som har olja i lampa och käril. De som har den helige andes överflödande liv. Liv och över nog av liv. De, halleluja, ska få vara med när brudgummen kommer. Så låt oss se till att vi fyller på med oljan, en helig ande. Söker Gud och söker honom i bönen. Och där vill han möta med oss. Där vill han fylla oss. Där vill han tömma oss på allt, så att säga, om det finns tankar och förutfattade meningar och annat som så att säga stoppar och blockerar. Han tar bort det. När vi kommer, ödmjukar oss inför honom, så bara talar han till våra hjärtan och så att säga låter oss, så att säga, korrigeras av sin ande och sitt ord. Tror du det? Det vill Gud göra. Han vill utföra sitt verk. Åh, halleluja. Det är spännande tider framför oss.